Mia Ahlgren heter jag och jag jobbar på Funktionsrätt Sverige. Och jag började där 2003, alltså för 15 år sedan. Och det är ju en paraplyorganisation, kanske jag först ska säga, för i dagsläget 41 funktionshinderorganisationer. Och när jag började 2003, då slängdes jag in i ett nätverk som handlade om ett europeiskt nätverk där man jobbade just med IT-policy på EU-nivå. Och där har jag varit med i 15 år. Och förutom att jag har gjort en massa andra saker i organisationen. Så att när man nu har en proposition för webbtillgänglighet så är det liksom wow! Vilken kamp vi har varit med om. Det är en jättelång resa som man har fått tillfälle att följa inom hur EU har planerat de här olika direktiven, de olika lagstiftningarna. Det finns massvis med hjältar och skurkar i den här berättelsen tills vi idag kommer fram och har en proposition här. För nu är det nämligen så att nu är det inte frivilligt längre. Det är inte upp till var och en, jag brukar säga. Att nu är det verkligen de som kanske inte har brytt sig om det här tidigare som måste agera. Och det är ju väldigt spännande. Och på den här resan, när man varit med om den här resan, så finns det ju massvis med andra lagstiftningar. Och det är det vi märker nu, tycker jag, i den här undersökningen som har gjorts här. Att det är olika lagstiftningar som rör olika områden. Man kan göra en skillnad mellan att det handlar om allmänheten och om det handlar om anställda i en myndighet. Och det här gör att jag skulle vilja säga att det saknas ett sammanhållet grepp i Sverige. Jag skulle säga att myndigheterna har lämnat walkover, regeringen också, i att informera om alla de här olika lagarna som finns. Och det gör, tror jag, att det blir krångligt och mycket missförstånd. Funktionsrätt Sverige, ska jag säga också, vi jobbar ju utifrån konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och Sverige har fått stark kritik när det gäller just upphandlingsfrågorna som vi har varit inne på lite grann. Där 2014 så sa övervakningskommittén för konventionen: ni måste se till att systematiskt ställa krav i alla avtal som rör upphandling. Ingenting har gjorts i Sverige kring det. Det görs ingen uppföljning av det här. Och det är jättesynd, för att den här upphandlingsdirektivet, det första upphandlingsdirektivet som omfattade tillgänglighet, kom redan 2004. Där sa man att man ska ställa krav på tillgänglighet, eller det sa man inte, förlåt, nu ska jag vara korrekt. Man bör ställa krav när det är möjligt på tillgänglighet. Och om man går in i det där gamla direktivet så hittar man massvis med hänvisningar till vad man borde göra. 2014 så tog man ett nytt tillgänglighetsdirektiv och då sa man att man ska ställa krav. Och redan 2005, alltså innan konventionen togs utav FN, det var ju 2006, så började EU ta fram de här standarderna. För att man inser att man måste ju veta hur man ska göra. Så att den här standarden som du nämnde med det krångliga, alltså vilka siffror, 301549, vem kommer ihåg det? Ja, det är bara de där nördarna som varit med sedan 2005 när man började ta fram standarden. Den var ju gjord så här för att nu ska alla myndigheter runt om i Europa veta vilka krav som gäller. Och man fick med sig också många företag på det här för att man tänkte att då kan vi konkurrera tillsammans på den inre marknaden. Och därför vill man ha gemensamma regler. Och mycket av grunden i de där reglerna i den här standarden går ju ut ifrån den här internationella regelverket som vi kallar för WCAG, som kom redan innan sekelskiftet, som jag brukar säga. Så på sätt och vis kan man väl säga att det här är ingenting, det här har man haft tid på sig. Man har haft enormt mycket tid på sig att jobba med de här sakerna. Och i Sverige så hade vi en myndighet, då när jag började för 15 år sedan, så fanns det en myndighet som hette Myndigheten för 24-timmarsmyndigheten som sen blev Verva. Eller var det så? Ja, någonting sånt. I alla fall så hade man en myndighet som jobbade med verksamhetsstyrning i myndigheter, som jobbade väldigt mycket med just de här tillgänglighetsfrågorna på webben. Och det fanns ett stort nätverk och det var sen helt plötsligt 2008, boom, så lades den här myndigheten ner. Och sen dess har det varit lite utspritt, man har bollat lite frågor mellan sig på olika departement, kan man väl säga. Och kanske är det en delmängd i att det har blivit dålig information. Jag vill också säga att
En del av de här frågorna som rör diskrimineringslagen, för att komplicera det ännu mer, så ligger ju det på ett annat departement. Och de här aktiva åtgärderna som ni frågade om också, de är ju kopplade till arbetsgivaren. Och där har ju DO ett ansvar för att göra tillsyn om man gör någonting. Och där finns det väldigt lite information. Så om jag ska summera så skulle jag säga att jag tycker inte att det är så konstigt att det är svårt att få svar. Jag tycker inte att det är så konstigt att det råder en viss förvirring. Men jag tror att om man kunde samarbeta mer, som många har varit inne på, och även ta in oss organisationer som faktiskt har följt hela den här storyn från början till slut inom EU, kunde få vara med i samtalen och se till så att man hittar de här luckorna i lagstiftningen. Om man hittar problemen så att man får fram en bra och tydlig information och kommunikation med de som ska applicera de här sakerna, så skulle det kunna bli bättre. Jag vill säga en sak till också. Och ni har varit inne lite grann på hur ska man jobba i en organisation. Är det juristens ansvar? Är det den som jobbar, nu tittar på Filip här stackaren. Är det den som är webbutvecklare, eller vems ansvar är det? Ja, det där har vi också diskuterat inom EU när vi jobbar med standarder. Så det finns en ny standard som faktiskt är ute nu för godkännande i Europa. Som handlar om just hur ska man organisera sig om man verkligen, som Ilja säger, vill göra rätt. Om man verkligen vill få till det här med tillgänglighet och inte bara ska titta på undantagen och vad man slipper göra. Utan man vill faktiskt se till att utveckla produkter och tjänster som inte skapar hinder för människor. Den standarden har också ett himla långt krångligt namn, men den handlar om att man ska jobba med tillgänglighet utifrån ett design för alla perspektiv. Att man använder design för alla i det här sammanhanget beror på att det är ett sådant begrepp som man har använt där långt tillbaka i tiden i upphandlingsdirektivet. Men vi pratar ju ofta mer nu i Sverige om universell utformning, det är typ same same. Men det handlar ju om att man ska göra saker som inte skapar hinder. Och där har vi försökt att förklara tankegångarna. Hur ska man tänka i den där standarden? Och hur ska man få in det i organisationen? Och då är det ju att det måste ju finnas en ledning som har bestämt sig för att det är så här vi ska jobba. Och sen måste man se till att alla utbildas i organisationen och vet vad man ska göra. För det går inte att bara hänga på Ilias. Nu kanske det funkar bra i Arbetsförmedlingen, låter det som, för du verkar vara stöd till alla. Men jag vet inte hur många organisationer där man har en person som ska lösa allt och som inte liksom har mandat för att prata med alla andra. Så därför är det jätteviktigt, menar vi, att det måste in i organisationen. Och det är inte så att man pekar ut Andreas eller någon, du ska fixa det här. För att den som beställer är kanske, om vi tar upphandling, då är det ju ofta jurister, alla möjliga, som är inblandade i en sån där process. Och om man inte förstår frågorna så blir det väldigt mycket upp till någon individ som ska kunna hantera det där. Sen tänker jag på, om vi tar just det här med webbtillgänglighet, vem är det som möter individen? Vem är det som får de här förfrågningarna? Och vem är det som ska veta när man måste erbjuda ett alternativ och vilket slags alternativ det ska vara? Det är inte alltid kanske Ilias nivå eller vem det nu är, utan därför måste de här tankarna gå in från början. Nu tar jag en sak till, och det är det här med oproportionerlig börda som finns med i det här webbtillgänglighetsdirektivet. Om man går in och läser konventionen, och då läser man den allmänna kommentar som förklarar tillgänglighet, så står det att tillgänglighet är en ovillkorlig skyldighet. Sök på burden i den där dokumentet, eller så kommer ni att hitta det här. Och man får inte skylla på att det kostar för mycket. Däremot, om man kommer in, och det här ska ju tillgänglighet, det ska ju vara på plats före, alltså de här, eller hur? Det ska ju vara på plats innan någon möter en myndighet. Däremot om en individ har behov som går utöver de här allmänna standarderna och så vidare, då infaller en skyldighet som handlar om skälig anpassning. Och det är när det uppstår.
Och då pratar vi om diskriminering. Och där finns det också en allmän kommentar som handlar om hur man ska göra den bedömningen. Och den första bedömningen ska handla om att man hittar en lösning som funkar för individen. Sen först i nästa steg så ska man titta på huruvida det är skäligt och så vidare. Men jag tror att jag kan tänka mig att Ola, ska jag lämna över till dig nu, som vill ha mer att säga om det kanske, det vet jag. Okej. Jo, tack. Jätteintressant genomgång av den här rapporten och ämnet som sådant. Jag som jurist på Independent Living Institute och i projektet så har jag kommit i kontakt med frågorna lite grann, men det är ingenting som jag känner att jag har greppat på ett helhetsperspektiv. Men det tycker jag också då bekräftas lite grann av den bilden att det saknas lite grann ett helhetsperspektiv i även kommunerna. Så att, som jurist då så kan jag förstå att det här inte är så lätt materia att hantera. Jag förstår också att den kunskap som teknikerna besitter och använder sig av, den kanske är svår att överföra även till juristerna när det kommer såna här typer av lagstiftning. Jag tyckte det var intressant också just att kommunerna verkar reagera när det kommer EU-normer. När det kommer bindande krav på tillgänglighet, då reagerar man. Fast det egentligen har funnits krav kanske på ett lite mer, på ett annat sätt under väldigt lång tid. Men då reagerar man. Så att det tycker jag blir tydligt som jurist också då, att om vi vill ha en förändring, om vi vill påverka med lagstiftning och med normer, då måste det också kopplas till rätt normnivå men också sanktioner. För att där kan vi verkligen se, som ni var inne på också, det här med GDPR, att där reagerade ju i princip hela Europa väldigt kraftigt. Att där finns det kraft, att om du har sanktioner och det kan börja kosta om det är fel, ja men då rättar sig folk också. Jag vet inte, vi får ju se hur det blir med webbtillgängligheten här nu och den tillsynsmyndighet som ska jobba med det här, hur de utfärdar de här typen av då viten som kan kopplas till en brist i arbetet och sånt. Jag tror det är avgörande för att kunna påverka de aktörer som inte redan idag jobbar. Och apropå att det finns många normsystem och så, just det med, om vi går till diskrimineringsombudsmannen en kort stund, så är det just det att de har tillsynsansvar över att arbetsgivare och utbildningsanordnare ska jobba med aktiva åtgärder mot diskriminering. Och det innefattar ju precis de här frågorna då, alltså att inte tillgänglighetsanpassa en viss verksamhet och även då webben. Så att där borde det perspektivet in tydligare, kan vi tycka. Men eftersom DO har tillsynsansvar och vi än så länge inte kunnat se att det har integrerats, så vet vi egentligen inte så jättemycket om vad de kraven faktiskt innebär. Och sen då har de ju då kanske inte den typen av effekt som bestämmelserna egentligen har potential till att kunna ge. Men vi får ju ligga på där och försöka utveckla de tankarna mer och mer. Vi har ett seminarium om det nu senare i oktober också, där vi ska gräva lite djupare just tillsynsfrågorna och diskriminering överlag med aktiva åtgärder i fokus. Men jag tycker också att det är intressant när vi ser att de här olika systemen som på olika sätt berör webbtillgänglighet är så pass dels komplexa att förstå, men också att de är just kopplade till olika tillsynsmyndigheter. Du har ju inte en myndighet som ansvar för all webbtillgänglighet, utan det är olika aspekter av det här. Så att det är ju svårmanövrerat. Och då i en situation, antingen när en enskild känner att nu har jag råkat illa ut och jag behöver på något sätt angripa den här situationen, som till exempel då den här domen som kom. Jag kanske ska kommentera den lite senare också. Eller att en myndighet inser att det här funkar inte, vi måste göra någonting bättre. Vart kan vi då hitta vägledning? Då är inte de här systemen riktigt synkade än. Och jag vet inte om det behövs ett bättre helhetsgrepp. Det kanske du och Elias kan kommentera lite senare också, hur du ser på den frågan. För att jag tycker det blir komplext när vi tittar på alla de här normerna. Jag kanske ska säga någonting om den här domen som vi var inne på tidigare också. För att det finns risk för att den kommer få en effekt på hur kommuner och myndigheter faktiskt arbetar med de här frågorna också framöver. Jag kan säga så här, att jag hoppas att domen överklagas så att vi får en bättre dom. För att domen är problematisk i hur den är resonerad. Det är positivt att hon som utsattes för en viss diskriminering då i tingsrätten fick ersättning. Men jag tycker att det är av fel skäl. Man har inte gått och sagt att Försäkringskassan har inte uppnått kraven enligt VCAG 2.0 nivå AA som då gällde vid tidpunkten för den här diskrimineringen då. Det var inte det som gjorde att hon fick diskrimineringsersättning, utan det var bristen på information om att det gick att söka med alternativa medel som var den diskriminering som tingsrätten fann hade skett. Så det leder ju till slutsatsen om att det här resonemanget står, så kan vi strunta i webbtillgängligheten och tillhandahålla tillfälliga och
alternativa sätt att kunna ta del av verksamheten. Så det tycker jag är en mycket problematisk utgång av den här processen, om den får stå. Och jag skulle säga att jag tyckte att DOs talan i den här processen var mycket tydligare än vad det som framkommer av själva domskälen och framförallt domstolens sätt att sen döma till diskriminering och inte. Så det finns ju hopp med en överprövning av det här målet. Så vi får hoppas att DO tar den möjligheten. Elias Brandsson, Arbetsförmedlingen. Jag ska prata om det här från ett annat perspektiv, nämligen verksamhetens perspektiv. För det är där jag verkar de dagarna. Jag har en ingenjörsutbildning i botten, jag är inte jurist, utan jag har hållit på med webbutveckling sedan 90-talet och har jobbat som konsult länge då. Och det jag ser, det är ju helt enkelt då när jag kommer in som leverantör och säger: ni har bekymmer som jag kan hjälpa er att åtgärda. Vad är det jag möter då? Och börja med Arbetsförmedlingen då, för att titta grann på varför Arbetsförmedlingen är där vi är idag. När våran direktör då för IT-frågor kom in hos oss för 10 år sedan, så var det så att Arbetsförmedlingens verksamhet låg ute på kontoren. Behövde du hjälp, då gick du till ett kontor, tog en nummerlapp, väntade i kö ett par timmar, träffade en arbetsförmedlare som gav dig en lapp att fylla i, och så var det klart, och sen fick du söka jobb bäst du kunde. Och den bilden Arbetsförmedlingen står sig tyvärr fortfarande än idag. Webben var någonting som man hade, det var liksom, ja, vi har en webb att man ska ha, vi har byggt en form av jobbsökartjänst, det är väl inte mer än så. Ja, vi är en myndighet, ja, vi kör allting på papper. Idag så har man en helt andra ambition. 2021 ska Arbetsförmedlingen vara en expertmyndighet inom tillgänglighet. Vi ska också ha Sveriges bästa myndighetssajt 2021, om inte jag minns datumet helt fel där. Det innebär då att vi ska vara riktigt effektiva, vi ska bra tjänster som jag har nytta och kan använda. 2015 så hände någonting. Man började med användbarhet. Innan dess så hade man utvecklingsteam som bestod av utvecklare, testare, och det var typ det man hade. Och när man ska fram produkter, men då man bara byggde någonting som fungerade helt enkelt. Var det användbart? Inte mycket. Var det knepigt? Var det fel? Fungerade? Nej, tyvärr inte alltid. Men då tog man in något som kallas för UX-are. UX är engelska och står för user experience. Och de som har den här rollen är experter inom just användbarhet. I det här fallet då digital användbarhet. Man började lägga ner väldigt mycket energi på att de tjänster som Arbetsförmedlingen tog fram skulle vara lätta att använda. Och vi märkte då att när vi tog den här UX-arna, vi fick bygga om ganska mycket från grunden. 2017, håll i det här nu, nej, från 2016, börjar man tänka på att bygga våra webbplatser responsiva. Det vill säga att det ska fungera även i din mobil, inte bara på datorn. 2016, är det här extremt sent. Jag började kika responsiv webb ungefär 2012. Och alla webbar idag funkar ju både mobilen och datorn. Det är samma adress, men de ser olika ut. Vad kommer tillgängligheten in i det här då? Jo, de brukar säga att Arbetsförmedlingen, det kom en rapport för en vecka sedan som visar att vi förmedlar ganska få jobb. Och det stämmer. Väldigt få av de jobb som förmedlas i Sverige går via Arbetsförmedlingen. Därför att det finns andra aktörer som tar hand om de som har lätt att få jobb. Jo, i alla fall. Vår resa ser ut så här just nu. Vad vi vill göra är att vi vill se till att alla våra digitala tjänster ska vara det som man väljer först. Du ska inte behöva besöka ett kontor, du ska inte ringa till kundtjänst, du ska gå in på arbetsförmedling.se, hitta den tjänst du behöver, om det är Platsbanken för att söka jobb, vilket ungefär 98% av våra besökare gör. Om du ska skriva in som arbetssökande eller om du är arbetsgivare och ska lägga ut annonser eller få tag i folk. Det här ska vara så enkelt och smidigt som möjligt. Det är till och med så att vi nu under hösten 2018 håller på att stänga ner de flesta av våra kontor för direktbesök. Det kallas för direktservice. Idag, september 2018, kan du fortfarande gå in på många kontor, ta en nummerlapp och få hjälp av en arbetsförmedlare som står där. Men vi vill att 90% av den trafiken ska flyttas över till våra digitala tjänster istället då. Och det handlar om pengar. Ska vi behålla den nivån vi har idag, så måste vi äska minst 200 miljoner kronor till från regeringen. Och de pengarna kan vi använda till annat, tycker vi. För att det här ska fungera så måste vi satsa jättemycket på användbarhet och jättemycket på tillgänglighet. Därför att de grupper som Arbetsförmedlingen vänder sig mot är de som i regel står längst ifrån arbetsmarknaden. På grund av att man är nyanländ,
har funktionsnedsättning eller andra skäl som gör att du har svårt att få jobb via de kommersiella rekryteringsföretagen. Och det är oftast vi som är den sista hjälpen man kan få. Så därför har vi nu, i varje team har vi två stycken UX-are minst. I de interna teamen som jobbar till våra interna tjänster har vi kanske en, men två stycken minst på de externa. Vi gör väldigt mycket användartester, mycket koncept vi provar. Vi kanske bara har en bild och går ut på något av våra kontor eller ställer på stan och säger: hej arbetsmedel, kom vi ifrån, vill vi testa det här, kan du förstå hur man ska göra det här? Vad tycker du om de här orden? Begriper du vad man ska klicka någonstans? Och väldigt mycket av de testerna vi gör ligger också till grund för att bygga en tjänst som är tillgänglig och användbar. Ett bekymmer som vi på myndigheterna har, det är det här med hantering av testpersoner. För att testa folk på stan som inte har någon funktionsnedsättning, det är ganska enkelt. Ställ dig på något av våra kontor eller ställ dig på en tunnelbanestation eller vad som helst och bara greppa någon i farten. Det går fort och man kan lätt man behöver inte ens få ersättning. Det är bara att man är schysst och glad för att hjälpa till. Den här gruppen som jag slåss för, det är en mycket, mycket mindre grupp. Och det krävs ofta förberedelser för att kunna träffa de här personerna. Man ska boka tid, du kanske ska åka färdtjänst någonstans, kanske en assistent med sig. Det är ett helt annat jobb. Och gör man så mycket jobb som gärna har någonting som tack för hjälpen, för att det är ändå en timme arbetstid som kanske försvinner, men inte ännu mer. Och som myndighet kan vi inte ge bort presentkort eller pengar som konsultbolagen kan. Vi kan ge ut så kallade merchandise, någonting kul med Arbetsförmedlingens logga på, en ryggsäck eller något sånt där. Men ärligt talat, hur många av er här inne skulle vilja gå omkring med ett paraply där det står Arbetsförmedlingen på? Jag misstänker att det är nästan ingen. Så att vi kan inte ge bort det. Vi måste helt enkelt lösa på ett annat sätt. Och vi har en del planer kring det. Men just användartester mot den här gruppen är svårt med tanke på ersättningsnivån. Vi arbetar också mycket med, som jag sa förut, med strategier och planer. Vi har idag 2018 faktiskt på våren fått en budget för digital tillgänglighet. Vi har en verksamhetsplan som visar exakt vad vi ska göra. Vi har också en namngiven person som är ansvarig för verksamhetsplanen. Det är inte jag, utan hon heter Elisabeth Aguilera. Vad hennes jobb är att se till att samordna just den digitala, alltså vem gör vad och allting. Min roll är att stötta henne och andra team i det jobbet. För jag har den djupa tekniska kunskapen och framförallt alltså hur användbarhet fungerar. Jag har byggt webbar, jag har gjort tester och allt det där. Men jag kan inte på grund av tid även administrera en verksamhetsplan. Det är andra folk som gör. Så för oss handlar det väldigt mycket om att uppmuntra våra team att bygga rätt. Och våra team, det är till och med så numera att de vill bräcka mig, vissa webbutvecklare. Och jag säger bara, underbart, fortsätt med det. Därför att ju bättre utvecklare vi har, desto bättre tjänster bygger vi. Och att ha på sitt CV, att man kan visa att jag har byggt arbetsförmedlingen.se eller Platsbanken. Titta här, den följer VCAG jättebra. När man sen går vidare så är det ett enormt starkare att ha sitt CV. Och folk vill bygga det. Så visst, viten och sånt spelar roll. Men framförallt viljan att göra ett bra jobb, det är också lika viktigt. Om det nu är några kommuner eller myndigheter som kommer att lyssna på det här någon gång, så skulle jag vilja försöka knyta ihop det här med rekrytering och anställda. Att det är oerhört viktigt att man ställer krav när man söker folk på att de man anställer kan någonting om tillgänglighet och så vidare. Och där hade vi ett samtal, jag träffade några ute i Europa. Där är det ett problem på utbildningarna att man sällan har utbildning som i tillgänglighet och såna här saker som en vad heter det? En del av utbildningen som man måste gå. En obligatorisk del, det var det ordet jag letade efter. Men för att få igång universiteten och andra att verkligen se till att satsa på det här, så tror jag att man måste öka efterfrågan och verkligen efterfråga den kompetensen så att man får in mer kunskap i organisationen på olika poster då, eller hur Elias? Ja, det är som du säger. När jag läste till ingenjör på 90-talet då, så det vi hade tror jag en 4-poängskurs om människa-dator-interaktion. Det här med tillgänglighet, alltså jag har inte, okej, okay, att akademin har en sån kurs för att Access Lab genomför det ändå, men det är väldigt få mens någon som har de här kurserna på universitetens program. Och då tänker man, men varför det då? Ja, men det är för att det är en sån liten grupp. Jag har ingen aning, men som att vara, när vi beställer, vi måste ställa krav på att de utvecklare vi tar in, eller de team vi tar in, har kunskap, inte djupa, men ändå har kunskap i det här. Som du har varit inne på, som vi många har varit inne på, det hade varit mer önskvärt om man i den svenska propositionen hade varit lite mer
vad man vill uppnå och inte bara listat alla undantagen. Man har ju också valt i propositionen att inte ta med de delar utav direktiven där man faktiskt får väldigt tydliga råd. Vad man inte kan skylla på, till exempel när det gäller skäligheten. Man kan inte skylla på att man inte har utbildad personal. Man kan inte skylla på att man inte fick mer i upphandlingen. Och det finns en massa sådana texter i direktivet, men man har valt andra små sådana här bakgrundstexter att ta in. Så det är lite olyckligt, tycker jag, att man inte verkligen fokuserar. Sen kan jag säga så att när du pratade om tillgänglighetsutlåtande, och kommissionen har ju haft en arbetsgrupp som håller på att hjälpa till och ta fram en massa hjälptexter hur man ska göra för att det här ska gå smidigt och lätt att implementera de olika staterna. Och jag tror att jag fick ett datum nu av den här mannen på kommissionen att den 23 december så kommer man publicera en mall hur man kan tänka sig att ett sånt här tillgänglighetsutlåtande ser ut, så att man hjälper organisation. Och det är ju också bra ur en tillgänglighetsaspekt att det är ganska lika överallt, så att man kan känna igen sig. Det är ju ett jätteproblem vi har jämt, eller hur? Man ska liksom lära sig hur varje webbplats funkar. Och där skulle jag vilja slå ett slag för en fråga som har varit diskuterad, vet jag, i vissa forum, och det att man måste hitta den här informationen. Jag tycker att den ska finnas tillgänglig på första sidan så att man lätt kan hitta informationen. Jag har ett skräckexempel, ursäkta mig SL, men om man ska leta efter information som rör tillgänglighet på SL, det finns ett särskilt telefonnummer, men hitta det liksom, om du inte vet om att det finns något, är inte det lättaste. Så att det är viktigt att man kan hitta informationen, tycker jag. Håller du med mig, Ilias? Please. Nej. Jo, det gör jag. Jo, visst är det så. Vi pratar om användbarhet här. Jag skulle gärna se, nu har jag inte kikat på ett sajt på ett tag, ursäkta, men har du som resenär en funktionsnedsättning? Alltså det är ju där lite grann också hur man tilltalar folk. Är du en funktionsnedsatt eller är du en resenär som har en funktionsnedsättning? Det är bara där som märker man attityden också gentemot de man kommunicerar med. Och eftersom då SE då är en ganska stor, så det är ju många som omfattas av just lokaltrafiken då, eller vad det nu må vara, så ska man då kanske lyfta fram de sakerna tydligt. Man hittar de ingångarna ganska så direkt. Men är det också en sak jag vill säga emot mig själv då, att all information man hittar, alla går inte via startsidan, man googlar sig fram till saker och ting också. Så säg då Västtrafik och funktionsnedsättning eller något sånt där, då vill jag kunna googla på det och hitta sidan direkt också där. Så även sökmotoroptimering är viktigt för att kunna nå ut med budskapet. En sak till jag vill nämna här när vi pratade, ni hade vänt er till privata företag, och det är ju att om tillgänglighetsdirektivet som förhandlas nu går igenom, och där har man en målsättning på att det ska vara klart innan årsskiftet, vi får väl se, men då kommer ju till exempel transportföretag omfattas med sina webbplatser, så att man, som vi pratar om nu, och en hel del privata aktörer omfattas. Så att de kanske skulle börja läsa på lite grann i alla fall, kanske. Jag också nämner just privata företag, det finns ju mycket pengar att tjäna här. Mm. Jag blev uppringd av mathem.se, jag handlar där ibland. Jag handlar på många andra matsajter också, ska jag tillägga, för att vara lite neutral. Men de ringde i alla fall upp mig och frågade varför jag inte hade varit där på ett tag. Och kommer jag för en diskussion om deras sajt, och jag nämner det att vilka är en primär målgrupp? Ja, men det är människor med gott om pengar och ont om tid, småbarnsfamiljer och så vidare. Okej, okay, så ja. Det köper jag, det är bra. Men det finns fler målgrupper som ni kan prata med. En av dessa är ju personer då som exempelvis har hemtjänst. Ett scenario skulle kunna vara, och det här är min egen uppfattning ska jag säga då, ett scenario skulle kunna vara att hemtjänsten då besöker brukaren i hemmet och man knappar hem en matbeställning som man sen då får levererad hem till dagen därpå. Och så använder man sina timmar för LSS eller vad man nu har till att göra andra trevligare saker. Man tar en skogspromenad istället för att gå till affären och handla. Det här är min upplevelse att e-handeln har inte insett att den här gruppen faktiskt finns. Det är bökigt att åka och storhandla. Men att göra det på webben, det går mycket fortare. Om hemtjänsten kan knappa in det här åt dig så går det ännu fortare. Där har man en kundgrupp man helt har missat i 20 års tid. För mig är det obegripligt. Jag tycker absolut, nu om jag bara tar en grej, vad ska vi göra?
Alltså upphandlingsfrågan är ju helt sjukt att det inte händer någonting på, tycker jag. För där måste vi försöka. Vi har på Funktionsrätt Sverige legat på ansvarig minister som iglar och regeringskansliet. Men här behövs ju en allmän jättekraft på att få faktiskt till stånd att man börjar använda direktivet. Jag kan ge er, efteråt kan ni få hjälp av mig med texter och vad som står och det ena med det andra. Men det måste, man måste börja ställa krav i upphandling på tillgänglighet. Det är faktiskt jätteviktigt. Och sen så naturligtvis så är det just det här med att man har en lag på plats men inte använder den. Det är ju upphandlingsdirektivet ett väldigt tydligt exempel på. Det måste implementeras. Och vi i vår organisation som jobbar lite övergripande, vi jobbar mot EU-kommissionen och säger ni måste följa upp det här. Vi ligger på våra kanaler, men om man är ute i landet så måste man också, man sitter i ett tillgänglighetsråd. Du sitter ju i ett tillgänglighetsråd, eller hur? Var det Åke? Ja. Ja, men alltså du måste se till så att ni får komma in i dialogen innan man upphandlar. För då kan ni i tillgänglighetsråden vara med och se till att kraven kommer in där. Ställ krav på kommunen att ni måste få vara med och se till att kraven kommer in. För innan upphandlingen, själva liksom kraven och allting ställs, så har man möjlighet att ha den här dialogen. Också efteråt, när man ska liksom utvärdera vad ledde det till. Då ska ni också in och säga, nej men det här funkade inte. Alltså det gick inte bra, och då har man en roll i organisationerna ute i landet att kunna påverka. Sen givetvis ska vi också använda oss av de här kraven när det gäller webbtillgänglighetsdirektiven och verkligen använda dem. Jag hoppas att det kommer bli bättre uppföljning på webbtillgänglighetsdirektiven, men det är inte förrän 2021 som Sverige ska rapportera till EU om hur det har gått. Men vi får ligga på de här myndigheterna som är tillsynsmyndigheterna och se till att det fungerar. Och sen så tror jag att genom att identifiera kraven, jag tycker inte bara handlar om att vara en pain in the ass eller vad man ska säga, utan om man identifierar hinder, om man har en funktionsnedsättning, särskilt om man har kanske stora hinder, och så kan man åtgärda de hinderna, då blir det oftast bra för de flesta, eller hur? Så att förhoppningsvis så kommer då den offentliga sektorn och de privata utförarna, icke att förglömma, som faktiskt omfattas, att kunna se att det kan bli bättre om man samarbetar med folk som har hinder och hittar bra lösningar. En annan sak som går att göra, det är att jobba med strategisk processföring. Att hitta en viktig fråga som rör just webbtillgänglighet. Försöka formulera det som ett rättsligt anspråk och få in domstolarna. Det vi ska säga om den här domen som kom nu, även om den inte är slutligt avgjord nu, det är just det att den tillgänglighet som fanns på Försäkringskassans hemsida, den försämrades. Det funkar så jättebra fram till och med 2014. Men sen byggde systemet om för att man ville åstadkomma någonting annat. Då glömde de bort de här normerna som kom med VCAG. Så att då fanns det en väldigt konkret försämring. Och det är ju inte okej enligt de internationella normerna som finns generellt sett på tillgänglighetsområdet. Och jag tror att det som behövs för att kunna motverka en sån typ av tillbakagång hos stora statliga myndigheter, det är att just ligga på och visa att det här är inte okej. Så att då kan man komplettera just det arbetssättet med påverkansarbete just med rättsprocesser för att just få fram den här typen av rättslig definition att nej, det är inte okej att backa, eller det är inte okej att inte nå upp till den här normen, och på så sätt så kompletterar de här typen av arbete varandra. En sak till som jag tror var några av oss som pratade under rasten. Kan vi försöka, nu säger jag det utan att ha pratat med mina kamrater på jobbet, men jag skulle ju önska att vi ville föregå med gott exempel. Att vi själva inom organisationen gjort vårt bästa för att också själva leva upp till de här kraven. För då lär vi oss också själva, och då kan vi också bli bättre på att tala om för andra att det går.